Klass med ett lopp över elitloppsdistansen 1609 meter. Och det är många hästar som är väldigt ivriga. Vi ser att Johan Unterstanden ligger nästan raklång. Det gör Erik Adelsson också bakom nummer 4, Scally Galley. Så är då alla och 7 som ska vara i främre ledet samlad bakom bilen nummer 8, Caddy Dream. Det är ett problem. Bobtail alltså, som är ganska tung ser ut att hålla i. Den är jättetung när det går sakta. Rygg alltså på Fancification. Nu får vi startsvaret. Hur utvecklar sig det här loppet? Släpper bilen iväg fältet. 4. Scally Galley skaffar sig ett övertag på 2 Fancification. Coronercy Rhyme utifrån, men det är inget snack om saken. Det är inget snack om saken. Scally Galley hur säkert som helst till spets. Visste du det? Nej, det kunde man ju inte veta, men hon har ju visat tidigare att hon har varit ruggigt startsnabb. Men nu tog hon ju alltså längd på Fancification. Nursery Rhyme utvändigt var ju fullständigt chanslös. Ja, det var. Imponerad. Ja, men det är duktigt gjort att ta med. 4, Scally Galley leder, 7 Nursery Rhyme på utsidan. I ryggledaren 1, Lusoria Griff, andra ytter 2 Fancy Vacation. 3 andra spår, 9 Bob till fjärde ytter, 10 Swept to Victory. Längre ner 6 Mystical Land, 500 meter där, då stannar klockan på 1:10:07. Galopperar nummer 1, Lusoria Griff på innet. Körde Bobtail upp i vagnen på framförvarande. Så galopperar också nummer 9, Bobtail. 10 Swept to Victory gör bort sin stökig situation när italienaren Lusoria Griff, Pietro Gobellini, galopperade på innen. Halva distansen är travad. Hur är stilen och rytmen för Scally Galley nu, tycker du? Ja, men det är inte mycket att gnälla över nu, det tycker jag inte. Och då borde de väl vinna det här? Ja, jag hoppas det. Ja, men alltså, om jag ska vara neutral så måste jag ju säga att de borde vinna det här. 4 Scally Galley leder, i rygg nummer 3 Sharapova, 1000 meter, 1:12:06. Först i andra spår 7 Nursery Rhyme. Sedan på innen nummer 5 Flea Southin. Det är dags att spänna fast säkerhetsbältena. Gör du det eller sitter du lugn? Ja, det finns fortfarande några konkurrenter som vi är rädda för. Vilka? Svept och Victor, vet jag inte om hon sitter. Hon har galopperat. Hon galopperar, då är inte jag tror inte du behöver vara rädd faktiskt, ärligt. 2 Fancification på gång. Här kommer 11 Prima Stella som har superform i rygg. Nummer 3 Charra på med krafter sparade. Jag har Erik Arisson koll på 11 Prima Stella. Kommer snabbt. Nu måste han köra. 4 Scally Galley. Här kommer nummer 11 Prima Stella. Rycka för 3 Charra på. 100 meter kvar till mål. 4 Scally Galley. 3 Charra på. 11 Prima Stella. 4 Scally Galley. 3 Charra på. 11 Prima Stella. Vi har en superöverraskning. Karl-Erik Lindblom vinner med nummer 11. Det var Prima Stella, sträckad på 1%, 47 gånger pengarna. Vilken sensation av Prima Stella. Det var en oerhörd avslutning. Ja, det var det, och man kan väl säga här att utan att komma med några ursäkter så det är så. Ja, en 1%are vinner stoeliten, och frågan är du överlycklig, Kalle? Ja, visst det är det. En sån här dag är det fantastiskt att få vinna. Vad har hänt med Prima Stella? Hänt och hänt. Den som såg när sist att de var jättebra med mycket krafter kvar förstod att de skulle ha bra chans att vinna idag. För ägaren frågade mig, ska du verkligen åka köra en häst? Det är klart att åka köra en vinnare, sa jag. Helt rätt. Nu var du ute över 1609 meter elitloppsdistansen. Vem tror du vinner elitloppet imorgon? Ja, det är ett öppet elitlopp det här året, men jag hoppas att... Gräll nummer 11, Prima Stella och Karl-Erik Lindblom före 3 Sharapova och 4 Scally Galley. Vinnar alltså 47,77, tvillingodds 468,25, segertid 1:12:06. Utgångsvärdet på V75 är jättehögt, 1033 system av dem... Alla finallopp idag, 2140 meter. Bilen axar. V75 2 har startat. Här kommer 6 i Yukon Boko. Tar sig förbi samtliga utan något som helst bekymmer. Oj, vad startsnabba var. Det ser rulligt ut lite grann, men det är kanske ingen större fara som ser. 6 i Yukon Boko i täten, före 2 Chanti G. Galopp för nummer 4 Helge Palema. 3 Kanon följer som 3 på innen. Först i andra spår 5 Nisse Bean. Bakom sig nummer 11 Livy Dancer. Det var inget snack om saken vem som skulle ta spetsen i alla fall. Nej, det var hur enkelt som helst. Ska vi se vad Kjell Svensson gör här med Azalea. Han ligger 3 utvändigt. Tempopassering. Första 5 för ledande nummer 6 Yukon Boko. Klockan har stannat på 1:12:02. Vad säger du om Kjell Svenssons position och tredje ytter? Är det läge att avancera eller ska han ta det lite lugnt? Nej, jag tror att han ligger still idag. Det är bra. Det kommer fortsatt bli bra tempo. Ludde brukar ju vilja hålla tempot uppe, speciellt med den hästen, tror jag. Ja, han ligger på lite också, ser det ut som, Yukon Boko. Ja. Lite väl intensiv. Ser Collinis körstil, händerna
uppåt lite grann för att hålla i. 6 Jukon Boko före 2 Chante G, 3 Kanon, först i andra spår 5 Nisse Bin, andra ytter 11 Livedanser, 3 utvändigt nummer 9 Asali, fjärde ytter 10 Ilre Frö, sist i andra spår nummer 10 nummer 7 Red Top, 1000 meter där, och då stannar klockan på 1:14:02 för nummer 6 Jukon Boko. Ser ändå ut som att han bara joggar. Väldigt ansträngningslöst. Ja, det biter väldigt bra för honom. Och han ligger ju inte på någonting. Ludde har ju valt att hålla det tempot. När kommer något initiativ från någon nerifrån kön? Ut på långsidan kanske? Ja, det kan det vara. Nu travar han inte riktigt lika bra där i den svängen vid Ludde sist. Nej. Han rättar upp så att han på långsidan. Men det är en kurva kvar då? En kurva kvar som kan bli ännu lite besvärligare. Åke får ju ett klockrent lopp här och kommer förmodligen också få chansen i och med att Ludde fortsätter att köra. 6 Jukon Boko leder, 2 Chante G i rygg. Svanstedt väljer att sitta kvar när 5 Nisse Bin närmar sig. I andra ytter 11 Livedanser. På gång i spåren 10 Ilre Frö. Kjell Svensson sitter kvar med 9 Asali. Kurvan kvar nu för Jukon Boko. Det gäller att klara den. Claes Sjöström ser ju väldigt, väldigt bekväm ut. Bakom nummer 5 Nisse Bin. 10 Ilre Frö går ruggigt ut i spåren för Stenhjul. Har favoriten så mycket kräm kvar? Inget alls som det ser ut nu. Vid upploppets början 6 Jukon Boko pressar av 5 Nisse Bin. Claes Sjöström har ryckt ner skygglapparna. Kommer 10 Ilre Frö. 5 Nisse Bin, 10 Ilre Frö närmar sig. Fortfarande 5 Nisse Bin som går ifrån. Det blir en ny seger. Femte raka för Allan Wallens 5 Nisse Bin. Claes Sjöström dominerar från start till mål via positionen dödens. Jag bara applåderar. Ja, det gör jag också. Det är otroligt vilken förvandling den här hästen har gått igenom. Alltså, han har snackat om det här norska huvudlaget och när han börjar med det så händer det någonting som det ser ut i alla fall. Det är en fantastisk prestation idag. Ja, intressant att se i början av upploppet. Om vi stannar bilden där så ska vi visa här. Vi sätter en liten spot. Om ni följer den där, titta, där är alltså skygglapparna ännu odragna på Nisse Bin. Och där drar han ner skygglapparna och i ett huj så sticker han undan. Ja. Ja, det är fantastiskt vilken kapacitet han visar upp nu. Och 5 raka segrar, det hade man inte kunnat tro när man har följt den här hästen tidigare att det skulle bli det här. Nej, och i de här sammanhangen dessutom. Claes Sjöström, proffs på Solvalla, amatören. Publiken som vi gillar så mycket, det var ju inget problem för Nisse. Nej, det var snarare ett plus för han. Det var starten som var lite orosmoment, men han kom fram till bilen bra och kändes lugn och harmonisk hela vägen. Femte raka för Nisse Bin. Är det här med norskt huvudlag? Är det det som är hemligheten eller? Nej, det är det inte. Inte bara. Men det har verkligen hjälpt till att få honom på andra tankar. Och med det här löpningsförloppet idag som gjorde att han fick gå i dödens hela vägen så tycker jag han var fantastiskt stark. Tussarna kvar? Ja, det var inte helt tomt i mål idag heller. Hur imponerad är du? Mycket. Stort grattis till det här. Tack så mycket. Det är alltså Allan Wallén som tränar nummer 5 Nisse Bin. Han vann före 10 Ilre Frö och 2 Chante G. Vinnarodds 5,01, tvillingodds 39,94, segertid 1:13,7 och värdet på V75, det är fortfarande väldigt... Ja, han verkar lite lätt påtänd. Så länge han är lite påtänd så är det okej. Det är värre om han blir fullt påtänd. Nu är strax start. Och där har loppet inlätts. 9 Reality Pride dummar sig. 3 Juppie får ingen bra inledning. Kan inte ta täten i första läget. 2 Fram är kvickast. 4 Summis Gide på utsidan. Kommer 8 Bachelor Stream i spåren. Däremellan nummer 3 Juppie. Men nu är Per Lennartsson instängd. Åke Svanstedt är ute i tredje spår med Konradsgalan. Men går ner samtidigt som Kajsa Frick går ner med 11 King of Lace. 2 Fram leder. 4 Summis Gide på utsidan. Juppie som 2 utvändigt. Och 3 ytter då för 8 Bachelor Stream. Medan favoriten är 5 i andra spår. De är inte överens verkar det som Kärnoj Konto. Helst vill jag släppa till Joppi naturligtvis, men han vet ju att hästen inte går i ledning på full distans, så att han måste släppa till andra Svanstedt-hästen här. 500 meter, 1:09,5 för 4 Sumbus Gidde som tränas av Åke Svanstedt. Nu kommer 3 Joppi fram utvändigt. Jorma Kontio håller i sin häst och 3 Joppi kommer till täten. Det tog inte, som Raffe var inne på, 300-400 meter. Det har tagit 700-800 meter. Har han fått offra kraft för det här? Ja, jag var också inne på detsamma som Raffe där, så att vi hade fel båda två, men han öppnade inte så bra första 50 meterna, så att därför kom han lite på vingel. Men har han fått lägga mycket kraft, tror du, för att komma till spets? Ja, det har nog kostat lite grann. Det har det säkert gjort. Det är väl eldande här. 12 Louis OM är på gång. Passerar hela kittet här på väg upp till 1000 meter. 3 Juppie leder, 8 Bachelor Stream på utsidan. 12 Louis OM i tredje spår. 1000 meter, 1:13,3. När nummer 12 Louis OM då
så småningom kommer förbi åtta Bachelor-Stima, hamnar ut under tre Jupi. Tredje ytter, 10 Dress Code som är en bra häst. Fjärde utvändigt, 5 Conrad's Garland, favoriten. Och sist i andra spår, nummer 11 King of Lace. Den här körningen, vet du vem det gynnar? Det gynnar nummer 5 Conrad's Garland. Och du vet också vad som kommer alldeles strax, va? Ja, jag tror att han väntar så länge som möjligt. Han vet ju om åkat har gått ruggigt fort här, så att det är inte säkert det blir en patenterad. Jo, det blir det. Ja. Nu kommer han. 5 Conrad's Garland är på gång. Sören Eriksson går ut med 8 Bachelor's Dream. Då får Svanstedt ta upp sin häst med 600 meter kvar till mål. Han är 2 i tredje spår nummer 5 Conrad's Garland. 3 Juppie leder fortfarande med 12 Louis OM på utsidan. Hon har 500 meter kvar till mål. 8 Bachelor's Dream drar tåget i tredje spår. Eller tåget. Hon har en passagerare. Och det är nummer 5 Conrad's Garland. Tror du favoriten bara blixtrar ner hela fältet? Ja, det tror jag. Kommer nu i fjärde samtidigt som Per Lennartsson sätter allt på ett kort. Försöker rycka undan med nummer 3 Juppie. 5 Conrad's Garland kommer i spåren. Han har ännu inte fått slag på stallkamraten. Upploppet återstår. Ja, 200 meter till mål. 3 Juppie. Här kommer 5 Conrad's Garland. 3 Juppie på innan. 5 Conrad's Garland närmar sig. Där är mellan 8 Bachelor's Dream. 100 meter kvar till mål. Vi tar emot nummer Conrad's Garland. 3 Juppie har greppet. 8. Långt ut. Ett Quantum Oliver som flyger fram. Flemming Jensen hinner väl han dit. Ja, det gör han. Ett Quantum Oliver vinner V75 tredje avdelning efter ett upplopp ute vid staketet. Ja, vi räknade bort, vi tänkte inte på honom helt enkelt, att en häst skulle, som låg längre bak skulle klara av det här. Det trodde man ju på, va? Men jag såg inte var Flemming låg ens en gång. Nej, han låg långt bak. Juppie är ju väldigt nära att hålla undan. Conrad Scarland. En besvikelse då? Ja, jag trodde han skulle vara vassare när han fick det här fina loppet. Vi kan stanna bilden där. Så ska jag peka vart Flemming Jensen är. Han är... vi ska ta en pil. Ingen sån där zoom. Utan vi tar en pil. Där är Flemming Jensen vid upploppets början. Ja. Och så rullar vi det här då. Och 13 första varvet sätter sina spår i alla. Även i Conrad's Garland då, som han trodde skulle... Han fick ju en vilsam löpning hela tiden. Bachelor Dream var ju fantastiskt tapper också. Juppie på inner. Här kommer Quantum Oliver. Ja, ah, hinner han dit egentligen? Ja, det gör han. Är du säker? Får man inte vara det? Jo, det får man ju säker, du vet. Det här är ju på något sätt också ett signum för den här killen. Manen. Easy manen, ja precis. Var befann du dig? Vi såg inte till dig. Nej, jag hade på ett och fick ju bara köra fram och satt fjärde invändigt. Ja. Det såg inte bra ut på sista varvet i alla fall. Men upploppet, det såg riktigt, riktigt bra ut. Ja, så picknade han till i alla fall. Är det lite din körstil? Var lite osynliga mannen tills det ska göras upp? Ja, nu var det inte så mycket att välja på idag. Det var ju att försöka, och skulle jag vinna loppet så skulle jag ha en innerbånd i alla fall i första varvet. Så det var inte så mycket att välja på, men det är klart att det känns bra när man kan köra fort till slut. Det här gick bra. Hur tror du att det går med Local Conk i Harper & Overs avdelning 7? Ja, men han håller sin normal form och ja, allt är helt okej. Så det är klart, vi behöver det. Alltså Flemming Jensen, han vann före 3 Juppie och 5 Conrad's Garland, favoriten alltså. Vinnarodds 15,56, tvillingodds 22,95. Segertiden blev 1:13,1 och värdet på V75. Titta på värdet, Raffa. Ja, det är ett galet 84 308 kronor efter tre avdelningar. Vart ska det här bära väg? Det är sällan man ser ett så högt tempo så väldigt fort här. Man ser på Pippo. Det kommer ju alltså en rejäl regn/hagelskur här. Banan har blivit lite mer krävande. På ytan tror jag. Jag tror att banan är precis lika snabb som den var inne. Okej, får vi se. V75-4. Håller Delvin Gold spets eller kan till exempel Åke Svanstedt hota? Det förbi innervägfältet, men Delvin Gold får ingen bra inledning. Galopperar! Galopperar Iven att svara täten mot 2 Erik på näver långt utifrån. Galopperar 8 Kasper Scott. Galopp för 7 Rocky Composite också. 2 Erik på näver i täten före 3 Henrik Hem. Fram då först i andra spår nummer 4 Lexington Ås. Hängande i tredje spår Wille Karolakt och nummer 5 Hejard Ås. Och nu är det väl läge för Åke Svanstedt att köra till spets, eller? Jag tror många har respekt för Daniel Olsson och även Åke Svanstedt. Tror du? Ja, vi får se. 2 Erik på näver håller täten. Olsson sneglar ut. Här kommer nummer 4 Lexington Ås. Olsson släpper ledningen. 500 meter en 11,2. 4 Lexington Ås. Då i täten före nummer 2 Erik på näver. 3 Henrik Kent. Det är tredje invändigt det. Sedan
följer nummer 10 Ågårds Lars, först i andra spår och bakom sig nummer 9 Joggi Hungline, trea i andra spår nummer 5 Hey Ardos, fjärde invändigt nummer 11 Jerka Till, sedan följer nummer 12 Alus First Line. Och nu kan man väl lugnt påstå att det här loppet är fullständigt låst i positionsväg. Det är två Åke Svanstedt tränade hästar i ledningen och utvändigt. Ja, så brukar man ju säga, och vi får se nu vad de kommer upp till varvet här, men det lär väl inte bli någon riktig tryckare nu ett tag i alla fall. Till att Elvin Guld kommer tillbaka, sitter fyra i andra spår, kilometern 1:15,2. Då är vi alltså nere på, vi är 20 tempo nu och nu går det ännu långsammare. Ja, det ser så ut att nu kör de riktigt sakta, så att nu blir det inte svårt att rubba Svanstedt. Men kan någon göra någonting av de övriga nu? Nej, det blir ju hängande tredje spår och då kör de bort sina pengar, och det vill man väl inte göra heller när det är så mycket pengar att köra om bakom vinnaren. Nu kommer Ville Karolahti bakom nummer 5 Heyard Ås är på gång i tredje spår, där med sig nummer 1 Delvin Gold. Björn Goop lämnar det fjärde invändigt för tredje ytter bakom 11 Jerka Tilly. Sist i andra spår nu nummer 12 Alus First Line. De är ute på långsidan. Nummer 4, Lexington Ås, ledare före 10 Ågårds Lars. I tredje spår nummer 5 Heyard Ås har med sig ett Delvin Gold och 12 Alus First Line. Ryggledaren 2 Erik på näver. I andra ytter utan lugga nummer 9 Joggi Hornline. Per Lennartsson gjorde den där rörelsen med huvudet. Tittade utåt. Kanske Ågårds Lars hellre än Lexington Ås. Jag fick känslan av att Lennartsson har mycket att åka med. Han ser ut som han sitter nöjd, Per, där, och ja. Det är väl de två det står mellan, och kanske fördel Ågårds Lars då. 10 Ågårds Lars pressar nu utändigt 4 Lexington Ås bakom 9 Joggi Hornline galopp på nytt för nummer 1 Delvin Gold. Upploppet kvar. 10 Ågårds Lars tar över. Jagas av nummer 9 Joggi Hornline. Jag försöker också nummer 11 Jerka Till som kör galopp. 10 Ågårds Lars för 9 Joggi Hornline. Det är hur enkelt som helst. Nummer 10 Ågårds Lars fixar segern, och Åke Svanstedt, möjligen att han blev trea med nummer 4 Lexington Ås. Men 10 Ågårds Lars. Han såg fin ut och han var fin i loppet. Ja, du hade klart för det. Ja, men det var inte det. Men det är ändå bra gjort. Ja, jo, men han såg fin ut och han fick ju göra jobbet. Jag tycker att Ågårds Lars är en bättre häst än Lexington Ås. Men trodde du själv att du skulle vinna från dödens då? Ärligt talat, ingen aning. Men hästen sprang och klippte med öronen och kändes som en tickande bomb hela loppet. Och 300 kvar så ökar vi tempot. Jag tyckte direkt att min fick grepp på Åkes häst, så att det var en superbra häst. Hur tycker du att dagen har varit hittills? Så körde Joppe bland annat? Han var ju fantastiskt duktig och jag körde lite grann på Åkes Konrads galan där för att få några längd in på upploppen. Men så kommer Flemming farande där ute och då vet ju alla vad som kan hända. Framöver då, du har din egen tränade Rakas bland annat? Jag vet inte, det är en tuff silverfinal och jag ska försöka köra honom i ryggar idag, och kan han få en bra slant så är vi nöjd. Vi får gå och se till att solen kommer fram i vinnarcirkeln åtminstone. Vi får köra. I år har jag inte prickat in någon på tv här. Det har jag inte gjort, men jag har prickat. Ska du ha flickor som kör? Absolut. Ska vi se. Du har nummer 3, Naughty Nanny, alltså med röd och svart kust. Det är favoriten det i loppet. Johan Ottersson du kör. Får nu alltså börja från spår 2 eftersom en struken häst. Ett Gamay Ribbat och galopperar Naughty Nanny. Galopp också för 6 Quantum Town Girl och galopp även för 4 Nova Kibel. Var inte helt ovänd, hon var lite på tvären där i starten. Ja, han körde innan, hon var helt rättvänd och fick aldrig riktig balans efter det. Ett Gamay Rib i täten före nummer 7 Rika Rico. Sedan följer nummer 8 110%. 5 Little Star Becka på fjärde plats. Favoriten då nummer 9 Tintomara Hongline. Tony Wallin tog det väldigt lugnt i början, är näst sist i andra spår för tillfället. Här har ni Tony Wallin i bild. Pickar lite på 9 Tintomara Hongline som var lite oinspirerad den perioden. Jennifer Tillman i täten. Börjar 500 meter bakom nummer 1 Gamayri på 1:16,5. Hur länge sitter nu Tony Wallin kvar som 4 i andra spår? Jag tror att han går relativt snart här upp utvändigt ledan. Tilläggshästarna har kommit bra till. 14 Estepona, först i andra spår. Andra ytter 15 Gossip's Queen. Längre ner utvändigt nummer 11 Indra Pine. Nu kommer Tony Wallin med nummer 9 Tintomara Hongline. Han går i en kurva, vilket ger någon extra meter att springa. Ja, men samtidigt så kan det faktiskt vara rätt så smart också, för det är ingen annan som vill gå ut och framför honom kanske. Jag tror att det var bra det där. Ett Gamay Rib i täten, strax med 9 Tintomara Hongline på utsidan. Kilometern på 1:16,9. Ryggledaren 810%, andra ytter 14 Estepona, 3 andra spår, nummer 15 Gossip's Queen, längre ner 11 Indra Pine, 10 Turbina. Då är vi nere som femma i andra spår.
Längre ner ut är också nummer 13, Takina Silva, där Kristoffer Eriksson nu påbörjar ett avancemang i tredje spår. Då går också Frank Nilsson ut med 10 Turbina, liksom André Eklund bakom nummer 11, Indra Pine. Jennifer Tillman har vikt fram körspöet bakom Etta Gamayri. Försöker göra det tufft för favorit, för annars favoriten 9 Tinto Morgon. Jag får för mig att hon är favorit hela tiden, men det kanske hon är just nu i loppet i alla fall att vinna. Ja, eller? Ja, precis. Hon är väl också spelfavorit. Tony Wallin tittar utåt, tittar inåt. Har han klarat Jennifer Tillman? Det verkar så. 11 Indra Pine går bra i tredje, har med sig 10 Turbina. Men Tony Wallin sitter helt stilla, fokuserad framåt nu bakom ledande 9 Tinto Mara Honlang, som har knäckt ledaren. Hur mycket spänst och kraft finns det kvar? Ja, han ser väl rätt komfortabel ut här tycker jag. Och ja, det ser bra ut. I upploppets början, 9 Tinto Mara Honlang i täten. Han har ryckt bomullen från hästens öron. 11 Indra Pine försöker långt ut. 13 Takina Silvio. Men 9 Tinto Mara Honlang har en, två längder till de övriga. 11 Indra Pine och nummer 13 Takina Silvio gör det bra. Men Tinto Mara Honlang vinner hur lätt som helst. Avslutar sista varvet efter 1.13,5. Och Tony Wallin sträcker upp högernäven. Det var bästa hästen som vann här utan tvivel. Ja, absolut. Han gjorde inga misstag, Tony Wallin heller. Vad gör den här hästen så bra? Hon är oerhört effektiv i gången. Du ser här, hon går säkert barfota och lägger ingen kraft på att ta sig framåt, utan det driver. Det ska i alla fall vara på väg. Det kommer här. 9 Tinto Mara Honlang som tränas av Lars Wikström vann före 13 Takina Silvio och 11 Indra Pine. Vinnarodds 2,90 och tvillingodds 36,06. Segertiden blev 1,14. Trion där, 9, 13, 11. 50 000 kronor till vinnaren. Favoriten alltså från bakspår, SJ's Otto. Han är tvåa från höger i det andra ledet. Grönkos och Solstedt och svåraste konkurrenten. Näst längst ut till vänster, nummer 7, Kimal TT. Det är Kalmars ledet här. Känner bilen i vägfältet. Fyra Premier League öppnar kvickast den första biten. Försöker komma förbi med Tom Raider. Kommer inte förbi tre Rakas heller. Sju Kimal TT är ute hängande i fjärde spår, ingången av kurvan. Ett Tom Raider tar emot tre Rakas, fyra Premier League. Det blir en våldsamt vid inledning för nummer 7 Kimal TT. Fredrik Persson tar upp sin häst, går ner i tredje spår och det är väl smart. Rakas söker position som trea invändigt. Nu kommer Kimal TT fram mot stallkamraten, nummer 1 Tom Raider. Och även om det är olika ägare på hästarna så är min känsla att Johnny Takter kommer att släppa. Ja, det tror jag också. Jag tror att Fredriks häst normalt sett är lite bättre, va? Men nu ser det inte ut som han går fram. Han lägger sig där. Han lägger sig utvändigt med nummer 7 Kimal TT. 500 meter, 1.11,5. Ett Tom Raider i täten som har kanonform. Och det blir nog ingen lätt nöt att knäcka Tom Raider från dödens inte. Nej, men Kimal TT har ju gått många lopp så här utvändigt och man har funderat på när ska han stanna, men han har sprungit ifrån dem istället som regel. Ryggledaren 2 Butcher till invändigt, 3 Rakas, andra ytter 4 Premier League, 3 jämna spår, 5 Speedy Gold, fjärde ytter, där hon är favoriten, nummer 10 SJ's Gold. Tillsammans med Åke Svanstedt, längre ner utvändigt nummer 12 Roberto. Det kommer strax upp till passering 1000 meter med ledande nummer 1 Tom Raider i täten. Så stannar klockan på 1.15,3. Hur mycket missgynnar det här tempot favoriten SJ's Otto som sitter fjärde ytter? Ja, och framförallt så tror jag inte att han kommer förbi Kimal TT på sista långsidan heller, så att han kommer att få en vid sista sväng. Som femma invändigt nummer 11 Rano, sist på innan 6 Frillan Filiokus, allra sist i loppet nummer 8 Victory Love. Här kommer Åke. Det väntar jag på. Det är 800 meter kvar nu. Kommer Kontio bakifrån, då måste han gå ut Åke. 8 Victor Love är på gång. Nu kommer 10 SJ's Otto. Får vi se en patenterad svanstättare nu ut på långsidan. Är Tom Raider leder. Nu kommer 10 SJ's Otto. Han borrar ner sig. Kan 7 Kimal TT ta emot 10 SJ's Otto? Är Tom Raider, 7 Kimal TT, 10 SJ's Otto. Nästan 3 hästar i bredd med 500 meter kvar till mål. Hur snabb var den där första biten? Är det 10 tempo på loppet? Ja, det var som att befara för Åkes del här att han går resten av loppet i tredje spår. Och favoriten är slagen. Ja, det ser så ut. 1 Tom Raider leder, före 7 Kimal TT, 2 Bulltrap i ryggledaren. Sedan på innen 3 Rakas, på gång i spåren nummer 8 Victor Love. 2 Fredrik Persson hästar, kan en Stig Johansson häst utmana möjligen. 1 Tom Raider, 7 Kimal TT, 1 Tom Raider, 7 Kimal TT, kommer nummer 2 Bulltrap också. 1 Tom Raider, 7 Kimal TT, sida vid sida, 2 Bulltrap försöker. 1 Tom Raider, 7 Kimal TT, han är enorm Kimal TT, han är enorm när han vinner från dödens med en ett halvt huvud.
en halv nos. Han är fantastisk, Chimaltete. Ja, det är ändå som vi sa här, att han var inte lika bra idag som han har varit. Du ser att han hänger på högertum rätt rejält till slut här. Och att kunna prestera så och inte känna sig riktigt 100%, det tyder ju på att det här är en topphäst. Och det blev ju perfekt för Fredrik Persson. Loppet blev låst, han kör inte till täten. Tom Raider, stallkamraten, fick bestämma. Din Bootstrap såg ju lite farlig ut här vid början av upploppet. Ja, men han är inte riktigt i paritet med de här hästarna. Han gör ändå ett fint lopp och fick ett väldigt fint lopp också. Men bra taktiskt tänkande av Fredrik Persson här, som inte går fram och övertar ledning. För då har han fått SIS foto, eller Svan. Det halsar bättre ikväll, för oj vad han skrek på upploppet. Ja, det gjorde jag med. Ja, fy fan, vilken känsla. Och Tomma är ju tvåa. Han är ju det. Ja, absolut, det är, så såg det absolut ut. Va? Och du hade ju ett val där du kanske kunde ha försökt överta ledningen på stallkamraten, men du valde att lägga det utvändigt. Berätta varför. Ja, jag har varit i ledningen två gånger i sista kurvan och då han hoppat. Så jag bestämde mig 2 minuter innan att nej, jag vill gärna ha sällskap på sista kurvan. Så att jag, och sen när Tomma är fick ledningen, och, ja, då tänkte jag då kör jag så här. Är han 100% i sin stil, tycker du? Nej, idag var han inte alls som bäst. Han var mycket, mycket bättre än Örebro, men han har ett löphus som är kanon. Är du tagen? Ja, jag har det. De båda Fredrik Persson-hästarna. Ja. Du och jag kunde inte se klart vem som vann. Johan var tveksam, men Stigo var bensäker. Ja. Fredrik Persson genom 7 Chimaltete och 1 Tom Raider. Och så 3, alltså 2 Bulltrap. Vinnarodds 3,74, tvillingodds 14,08. Segertid 1,13,6. Och värdet på V75 är alltså över. Oj. Kommer iväg i första försöket och en väldigt jämn inledning. Ett Royce Royce på innan här utifrån nummer 2 Super Sprinter och nummer 3 Sharpshooter. 4 Percival och 5 Goldilig galopp för nummer 1 Royce Royce. Tappade lite i starten dock utan att galoppera, gjorde 15 Real i Rabi. Körning om täten mellan Juha Uttala och Jorma Kontio. 2 Super Sprinter tar emot 4 Percival som galopperar i en ganska tuff forcering. Vi noterar att Torbjörn Jansson är på 5:e plats. Det blir 6:e nu när Jorma Kontio kom tillbaka med 7 Jarabok och 10 Local Conquer. Ytterligare 3 hack ner. Det var ganska snabb inledning där, fick han känsla av. Ja, Jarabok har kommit väldigt bra till här och stabil och fin från början för Torbjörn. Får en fin position här. 500 meter, 1:13,6 för 2 supersprinter som leder före 3 Sharpshooter, 5 Goldigger, 9 Just By Myself. Det är de 4 första hästarna på innerspår i det här läget av loppet och Jarabuco alltså i andra utvändigt. Och det är väl en position som han inte behöver lämna under några som helst. Han gör det nu i alla fall. Varför det? Ja, jag tror till och med kanske att Torben räknar med att kunna köra till ledningen här. 2 supersprinter, Juha Uttala i täten, varvar på en 16,2 nummer 7, Jarabuco på utsidan och Jonssons tanke och din analys visar sig bli helt rätt på varför mål leder 7 Jarabuco. Först i andra spår 4 Percival, sedan följer i andra ytter nummer 6 Laughingstock, längre ner utvändigt nummer 13 Geox. Vi har alltså på innerspår 2 supersprinter i rygg på ledaren. Vidare nummer 3 Sharpshooter till invändigt, 4:e på inner nummer 5 Goldigger, 5:e på inner nummer 9 Just By Myself, längre ner invändigt nummer 11 Nevaio de Bord. Och vi noterar att Flemming Jensen, vit kust bakom nummer 10 Local Kong, sitter 4 i andra spår tills nu. Går på nu, ja. Är det rätt val av Flemming att sticka här 1500 meter från mål? Ja, jag tror att han litar på sin häst. Han stannar utanpå Torbjörn där sen och sen blir det nog en envig mellan dem. Han ryckte öronkappan för att komma förbi nummer 4 Percival. Han lyckas med det. Nu 7 Jarabuco med 10 Local Kong på utsidan. Ryggledaren nummer 2 supersprinter, andra ytter 4 Percival, sedan nummer 3 Sharpshooter, 3 i andra spår nummer 6 Laughing Stock, 4:e ytter 13 Geox. Åke Svanstedt längre ner med nummer 11 Nevaio de Bord, där finns också nummer 12 i Måla November. 2000 meters passering och då stannar min klocka på 1:14,8. Det är ganska bra drag. Det är skarpa papper på den här banan som nu har blivit lite seg. Vem talar det här för, tror du? Jag tror det är 2 första hästarna i alla fall som gör upp. Näst sist i andra spår, nummer 14, Livi Barcelona. Ett Royce Royce har fått kontakt också.
Simon 800 meter kvar till mål. 7 Jarra Boko leder. 10 Local Conquer på utsidan. 2 supersprintare på väg att komma ut där bakom. Nu kommer avancemang från italienaren 13 G också, Pietro Gobellini, som förbättrar sin position avsevärt på den bortre långsidan. 7 Jarra Boko, 10 Local Conquer där bakom, 2 supersprinter, 13 G också. På gång i spåren också nummer 11 Nevaio De Bor. Det är dags att spänna fast säkerhetsbältena. 7 Jarra Boko leder in i slutkurvan med 500 meter kvar till mål. Men han blir inte av med Local Conk. Nej, och inte Geox heller. Men han ser slak ut nu. Ja. Men det är de två första som gör upp om det. 7 Jarra Boko, 3,5 miljoner för 7 rätt leder. Före 10 Local Conk på utsidan. 2 supersprintare på väg att få fritt fram. Det är 2 vinnare som får 29,4 miljoner om den fixade. 6 Laughing Stock också 29,4 miljoner kommer längst ut till vänster. 7 Jarra Boko, 10 Local Conk, 2 supersprinter. Fortfarande nummer 7 Jarra Boko som är stark. Han är urstark! Ingen rår på Jarra Boko. Torbjörn Jansson vinner Harper Hanovers med Jarra Boko. Imorgon kan han vinna elitloppet med Bini MF. Det här var starkt. Ja, det är en riktigt fin häst där och Torbjörn körde ett helt klockrent lopp med honom. Vad var avgörande tycker du? Förutom att det kanske var bästa hästen. Det var bästa hästen, men han gjorde allt rätt också Torbjörn. En säker fin start och sen upp till ledningen när han såg att det passade honom. Tack för det. Stark som brännvin brukar man säga. Ska du säga det om Jarra Boko? Ja, det är han verkligen. Och idag kom vi ju bra iväg från start och kunde ju köra till ledning utan att det kostade så där jättemycket. Ska vi säga att det här är en liten försmak förhoppningsvis av vad som kommer skall imorgon för din del av bilden? Några månader om året så att själen kan få ro. Trivs bäst i öppna landskap där vind.